Hej på er, hörni. Hej, kusina. De hör inte mig nu. Hej, välkomna tillbaka till en ny vlogg, ska ni vara. Jag har precis varit ute. Så. Jag har precis varit ute och lämnat lite ägg till kiosken. Alltså det är rätt skönt ute idag. Jag tror det är solen verkligen, för det det var väldigt kallt i morse. Det var flera minus. Och jag tänkte så här, ja, det har varit snorkallt de senaste dagarna. Men idag känns det som att det börjar vända lite. Nu är det, jag tror att det skulle bli typ 10 grader idag, vilket är asskönt. Speciellt när solen är framme. Och klockan är typ redan 2, tror jag. Himmelen. Himmelen bus. Så klockan är rätt mycket. Men jag har målat. Jag har målat klart, vad heter det, byrån där uppe. Som ni säkert såg. Jag tror jag fick med det. Och den blev faktiskt brun. Kommer ni ihåg att jag sa för ett tag sedan typ att... jag var ju så rolig för jag skrapade ju den. Eller sandpapprade bort den blåa linoljefärgen jag målade på den. För att tanken var att det skulle bli ett jobb och jag var tvungen att använda en annan färg. Sen blev det inte så tyvärr. Sen har den liksom bara stått och jag har inte gjort någonting med den. Men så kände jag nu att jag måste få klart den. Så... jag kommer. Så den blev brun. För att jag tyckte liksom, jag tror att det passar väldigt fint med, in med resten av färgerna. Och det känns bra än så länge. Så nu ska den torka i ett dygn. Innan det går att ta på den. Så vi får se lite hur den ser ut när den har torkat också. Men det har jag gjort. Och sen har jag mejlat fram och tillbaka. Jag har haft mycket jobb vid datorn idag med. Och den här veckan har jag väldigt mycket jobb. Vilket är jätteroligt. Men också lite stressigt. Och när jag är stressad så tenderar jag att glömma saker. Som jag glömde Viggos, eller jag glömde torktumla Viggos jacka igår. Så den var ju i dynsur i morse. Och jag kände att, och sen märkte jag inte det förrän vi kom till förskolan. Så jag var tvungen att åka hem och hämta hans andra jacka. Så nu kan lämna den. Och sen för typ 2 timmar sedan så fick jag sms från förskolan. Jag kom emellan. Då hade jag glömt att ta med nya blöjor till Mila. Fast jag fick notis om det igår. Det hade jag också glömt. Så det var bara att åka iväg och lämna blöjor också. Hon är faktiskt nästan blöjfri nu, Mila. Hon är så himla duktig. Hon vill ha blöja när hon bajsar. Det är liksom det enda. Hon tycker det är lite läskigt att göra det på toaletten fortfarande. Annars är hon superduktig. Hon ropar liksom och säger till när hon behöver kissa. Och det har varit inga problem alls. Hon är så duktig. Och under nätterna har hon trosor på sig också. Så himla duktig verkligen. Så det känns liksom som att det börjar närma sig helt blöjfri nu. Och förskolan är också jättebra med det. För de har ju liksom lyssnat på henne och frågat henne i alla situationer. Så om hon vill ha trosor eller om hon vill blöja. Och det har funkat jättebra. Jag hör dig, lilla vännen. Jag köpte lite penséer häromdagen. Så jag tänkte att vi kanske bara ska plantera dem. Bara för att det kan bli lite fint liksom här. Jag har ju inte... gud, min näsa. Jag har ju liksom inte planterat någonting här. Överhuvudtaget. Vad är det i huset? För det har ju varit liksom lite kallt med. Penséet håller det mesta. Men jag vill ju senare sätta ut mina pelargoner. Men det kan jag inte göra än när det är minus på nätterna. Vad är det med dig? Gud, min näsa. Hallå! Vad är mina vantar för? Eller handskar? Usse. Vad var det, is? Inte i munnen någon av er bara, är ni snälla? Kompisar, jag tror att jag startar den här vloggen. Nej men gud, i tisdags. Men jag
kunde inte fortsätta igår tyvärr. För att Emma var här. Och då satte det lite käppar i hjulet för mig. När jag sa att jag ville... För jag, just det, jag har inte sagt ens vad smart det är. Jag frågade på min Instagram. För att jag inser att vloggarna jag lägger ut på söndagar. Går inte lika bra som de jag lägger ut mitt i veckan. Alltså att jag upplever att det är inte alls lika många som tittar på dem. Så då frågade jag på Instagram, är det värt att lägga upp på söndagar? Vill folk ha på söndagar eller vill man kanske ha två vardagar istället? Och då fick jag väldigt mycket svar på att man ville ha på två vardagar. Och då blev det måndagar och torsdagar. Men jag har ju kommit efter lite i vloggandet här nu. Så det satte lite käppar i hjulet för mig. För att jag inte kunde vlogga igår. Och idag är det torsdag. Så det kommer tyvärr inte komma upp någon vlogg idag. För att jag måste fortsätta vloggen idag. Så kan det vara. Men... Så ja, igår var jag nämligen, eller Emma var här hela dagen. Vet Emma som jag brukar ha arbetsdagar med. Så det var jättetrevligt och jättesnällt. Hon hjälpte mig att filma ett jobb bland annat. Och sen, ja men vi betar alltid av mycket jobb tillsammans. Det är alltid kul att ha liksom som en kollega som man kan prata med. Och bolla lite idéer med och så vidare och så vidare. Så hon var här igår. Och idag, jag ska faktiskt ha möte snart. Vilket känns lite spännande. Men det känns roligt. Det ska vara på engelska. Vilket också känns lite så här. Då blir man lite extra nervös. Även fast jag är bra på engelska. Så tar det alltid lite tid liksom innan man kommer igång. Så, men det ska gå bra. Så jag sitter här förbereder. Här på, vid datorn. Sitter och är färdig inför det. Barnen är på förskolan. Och efter det här så har jag, måste jag filma. Till ett till jobb som jag har. Eller jag måste liksom filma klart där. Jag hann inte riktigt färdigt. Och jag måste göra en sista sekvens. Innan jag kan redigera det. Men sen hörni. Sen så kan jag göra lite annat. Tänkte jag. Det ska faktiskt bli helt okej väder här idag. Ser det ut som. Jag hoppas det. Nästa vecka ska det bli över 20 grader. Alltså tänk att gå i klänning i trädgården och greja. Så kul, så mysigt, härligt. Men ja, vi får se vad vi hittar på helt enkelt. Men nu så börjar vi dagen med att beta av det här mötet. Det känns roligt och förhoppningsvis kommer det gå bra. Och ja, så vi syns sen. Det här syns, men alltså vad är det här? Vad är det här? Inget i här va? Det är som hoppar ut. Vad fan liksom. Jag hör er. Ni ska få komma ut. Hej, tjena. Tjena, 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 tjena. Hej, Sustin. Hej, Bobo. Vi är ute och hoppar och drick vatten. Oj. Alltså, jag vet inte vad det är, men det är så många... Ja, det tror jag. Det är så många gånger som våran sån här tunna här med mat har liksom stått... Gud, vad mitt hår ser ut att vara stort. Har liksom stått eller åkt omkull när det liksom inte har, vad heter det, blåst eller någonting, och den är ju tung. Det är liksom inget som blåser omkull den här. Jag tänker typ att det måste vara, titta mitt hår, att det måste vara något jävla djur eller något som är nyfiken som kommer hit och vad heter det? Välter den. Det är helt orimligt att den kan vältas av vinden. Det är så himla märkligt. Här var det ägg. Jag ska hoppa till ägg. Ja. Hej du, men du. Jag ska fylla på mat åt dig. Jag ska, men du får inte komma ut. Nej, du får inte komma ut. Jag fick ett meddelande från förskolan förut. Att Mila har ramlat och fått en bula och ett jack i pannan. Det har inte gått hål, men hon har ett märke. Alltså lilla Milisen. Och det var för några timmar sedan, så jag tänkte att jag skulle höra av mig igen och bara kolla så att allt har gått bra.
Men hon var ledsen en liten stund, men det gick bra, så gick de ut på promenad. Och hon har ett märke i pannan då. Och en bula. Alltså Mila, hon har fått så många buler. Hon är så duktig, om man får säga det, på att ramla och slå i pannan. Och hon får så lätt buler. Så det kändes lite, jag fick så lite ont i magen när jag fick det meddelandet. Bara, inte igen, ska hon skadas en gång till? Men det är skönt, det känns väldigt skönt liksom att det har gått bra. Barnen är hemma. Mila, får jag titta? Titta igen. Ja, du ler. Va, du har fått en bula där. Och ett märke. Det är Mila där i. Det är jag. Men det gick bra, va? Och vi, sluta bajsa. Ja, du har bajsat, Mila. Vi går också hemma. Jag ska byta bajsplay när vi kan fortsätta det här. Jag var inte klar än. Jag hämtar in de första tulpanerna. Från trädgården. De här satte jag i fjol. Titta vad fina de är. Alltså. Så otroligt fina. Lite kort bukett. Men jag tog dem lite för tidigt. Så. I rabatten, ja. Jag tog dem i rabatten. Och jag, Mila, så där gör man inte. Inte så. Och jag och Mila hade ju ramlat. Men det hade faktiskt gått bra. Verkar det som. Hon var jätteglad när jag kom förut. Jag ska visa er vad jag har, eller vad jag ska köpa. Vad jag har typ tingat. Nu ska vi se om jag hittar den bara för det. Nu kanske ni tycker att jag har jättedålig smak som min kära sambo gör emellanåt. Kan jag inte trycka på den? Varför kan jag inte trycka på den för? Där. Titta här. Jag har köpt typ snart i alla fall. Jag har tingat en soffa. Alltså förlåt. Men kan du fokusera på den? Inte på mig. Hur fin. Kalle tycker att den är jätteful. Men jag älskar det här blommiga. Det är typ blommor och typ persikor tror jag på det här tyget. Jag tycker att det är så himla fint. Och hon vill ha 200 kronor för den. Så jag såg den i typ i förrgår och typ skrev direkt bara, finns den kvar? Jag tänker typ att transport och sånt går att lösa. Den var i Nässjö. Så Kalle har lovat att han ska hämta den med släpet på söndag eftermiddag. Jag hade faktiskt tänkt att ha den här. Alltså vid där Viggo sitter ungefär. Och sen ta bort de två stolarna så blir det liksom där. Om det inte funkar där så hittar jag någon annanstans för att den är så himla fin. Och för att jag bara får ge 200 kronor för den. Så himla nöjd över det här köpet. Men ja, innan jag hämtade barnen förut så var jag ute i rabatterna på baksidan. Oj, eller odlingsplatsen på baksidan. Oh. Och luckrade upp jorden lite och jag rensade lite ogräs. Det är liksom dags, men det behövdes faktiskt inte göra så mycket. Jag är... Hörni, det var rätt skönt. Det fanns inte så mycket ogräs och jag behövde inte vända så jättemycket på jorden. Jag gjorde lite och det kändes bra. Det värsta stället var ju det luktärten har varit. Där har det växt igen nästan. Så där fick jag kämpa lite för att göra det färdigt. Hej Ernst, eller Erna som vi kanske får kalla dig. Och du är så söt så det gör ont i hjärtat på mig nästan. Hej. Hej hörni. Jag är ute och kikar till konen lite. Hej hörni. Alltså det, jag älskar att de går så nära huset. Det är så himla trevligt att se dem. Så ja, tack vare den här lilla krabaten så kan jag gå här borta utan att oroa mig över att jag inte ska höra barnen om de vaknar. Jag tänkte bara att jag skulle kika vad Kalle gör. Kände att gud vad skönt att kunna gå ut lite och greja innan det faktiskt blir mörkt. Klockan är typ 7:30 eller något. Vilket är sjukt. Alltså tänk att klockan är 7:30. Och vi liksom kan vara ute. Att det fortfarande är ljust. Härligt. Titta vad han håller på med här inne. Vi får se om jag hinner någonting. Ute i trädgården. Innan det är dags att gå in. Vi får se. Hallå.
Vad gör han? Nej, gör du? Va? Skjuter du? Är det kul? Någon som har köpt någonting åt våran son, men jag tror att det kanske är åt båda. Kanske lite mer åt Kalle. En, vad heter det? Luftpistol? Nej. Va? Luftgevär heter det. Gud. Vågar jag testa med? Hä? Vågar jag testa med? Titta på den här stacken. Alltså, den bara faller isär. Min stackars borstnejlika här. Och min gud, gräslöken. Nu är den i alla fall utan någonting runt. Kul. Det här är ju bara ogräs. Ja, hörni. Ta bort den åtminstone. Hej. Alltså tanken är ju, jag tror att jag nämnde det i förra vloggen, att tanken är ju att jag ska göra ett till land här. Precis där parkeringen är. Jag tror att det kommer bli trevligt. Och allt, alla de här ska ju liksom bort. Och inte alla, men den första i alla fall faller ju liksom sönder när jag tar i den. Och där är det ju gräslök och borstnejlika som jag satte för 2 år sedan. För att jag hade några och så kände jag så här, för jag hade odlat upp några. Och så visste jag inte vart jag skulle ha dem. Jag tänkte, jag sätter dem här i, för det var lite något som var över. Sen hade inte jag koll på att de blommar året efter man har satt ut dem. Och sen att det typ är en perenn. Så den har ju liksom fortsatt komma här. Och den skjuter upp nya skott överallt. Vilket är ju superkul. Så jag har ju tänkt att flytta på den då dit bort. Sen har vi jordgubbar. Men alltså den är bara... Alltså det finns inga jordgubbar kvar. Vi har inte tagit hand om det ordentligt liksom. Så i så fall vi ska få nya. Där är Gimli. Och sen har vi... I nästa har vi faktiskt ingenting. Jag har satt lite sallad då och då i den här. Och det är nog också en av de som är jävligt dålig. Så jag tror att jag ska ta isär den också. Men den kommer vi flytta. Det är ingenting i. Vi kommer att återanvända jorden, tänker jag. För det måste vara antagligen bra jord som har stått år efter år. Sen har vi blåbär. Så den kommer vi också försöka flytta på hela. Vi får ju ta bort lådan då liksom och bygga nya lådor. Eller vad, hur jag nu vill göra. Men det viktigaste för mig är att den här överlever. För det är rabarben. Och den är så himla fin och stor, vår rabarber. Så den här hoppas jag på att kunna flytta på ett bra sätt. Men jag tänker typ att jorden är ju typ intakt. Så jag tänker att jag ska försöka göra att rötterna är så intakta som möjligt i när jag flyttar dem. Och sen får jag försöka flytta dem hela, tänker jag. Vi får se lite hur vi löser det. Men det ska väl gå på något sätt. Jag känner bara att det kan vara väldigt mysigt med odlingar där borta. Vi kommer också flytta på växthuset. Det här har inte många år kvar på nacken. Men det är ändå så här ett smidigt ställe för mig att ha mina kallsådder på. Det ser liksom ut så här inne. Det är väldigt bra, för det blir liksom inte minus här. Även om det är några minus ute. Så det är superbra. Vi går också i tankarna på, håll i er, att skaffa får. Jag vill att göra det jättelänge. Och då har vi tankar på att göra om dasset. Det som vi hade till hönshus förut. Göra om det. Möjligtvis bygga ut lite om det behövs. Men vi har inte tänkt att ha så många får, i alla fall inte till en början.
Och sen har vi tänkt att stänga in här. Så vi tar området här där blomlådan har varit och det växthuset är. Och sen kör vi på sidan av brunnen och sen ända till parkeringen. Så har vi tänkt att stängsla och sen liksom delar bort i trädgården. För vi äger ju liksom åkrarna runt om. Och nästa år ska vi faktiskt börja köra vårt eget lantbruk. Jag tror inte jag har berättat det här. Vilket känns väldigt kul. Vi har en som arrenderar det just nu. Men nästa år så går vi ut och då ska vi köra själva. Så då har vi tänkt att ta en liten del av åkern också som fåren kan gå på. Vi har ju väldigt mycket, inte björnloka. Jag tror att det är en annan sort, men sen stora loka. Jag vet att jag har pratat om det innan som är jättegiftiga. Förra ägarna odlade ju typ dem. Det var helt sjukt. Det var en jättestor plätt av dem precis här vid parkeringen. Som de bara lät stå och odla liksom. Så det kom ju upp skott överallt i hela trädgården. Och hela så här längs grusvägen har alltså Kalle kämpat med varenda år för att utrota dem. Men det går ju inte. Men får äter ju loka. Så det har vi också tänkt. Gud vad bra, då kan de gå ända fram till odlingen då som det kommer bli. Så kan de käka upp loken som är där. För det är ju där det första stället var som det har kommit upp på. Så är tankarna. Vi ska hålla min fina jasminbuske utanför. Jag är så rädd om den, så den får de inte käka upp i så fall. Men jag hoppas på att det kommer ske det här året. Jag är inte 100 på hur det blir än. Men jag tänker också att det är väldigt mysigt att ha lite djur på den här sidan. Alltså på sidan med huset. För barnen kan inte riktigt följa med på samma sätt till ladugården eftersom att det är en stor väg emellan. Det blir mycket jobb för mig och Kalle för vi måste ständigt ha koll på dem, vart de är och allt sådär. Om man har liksom på baksidan av huset så kan det bli mer djur som jag och barnen kan få hjälpa till lite mer med. Vilket känns väldigt mysigt och roligt. Så vi får se. Vi får se. Men det är lite planer vi har i alla fall. Alltid velat ha får och getter, men vi börjar med får. Getter är ju lite svårare eftersom att de är så rymningsbenägna. Så vi känner att vi börjar med någonting som är lite lättare. Här ser ni en som är dunderdräktig. Bebis, det är dags för dig nu. Va? Bebisen måste komma nu då. Du kan inte vänta länge, du är ju jättestor. Hon tar det med... Ta det lugnt här. Käka gräs och få vilja se. Bebis. Ser ut som du ska spricka när som helst. Va? Det är ju roliga. Och där är de andra. Här är alltså näst på tur. Vi byter hand. Till att få bebis. Du är gigantisk. Bebis. Ja, hon heter också bebis. Vilket är ju passande. Bebis är ju mamma till Bosse. Ni vet, Bosse som inte fick dia. För att hon sparkade bort honom hela tiden. Nu är hon direkt igen. Och vi är lite nervösa över kalven. Och Kalle säger att det känns nästan som att hon stretar emot lite. Vi får se hur det går. Nummer 1. Bebis, du är vår första kalv som föddes på gården. Jag är lite nervös. Kalle är ständigt nervös eftersom han jobbar på dagarna med. Och jag är också ständigt nervös för då blir det jag som får ta det. Hur jag nu ska jag läsa det. Men vi får se. Jag håller tummarna gumman att du får snart. Du är ju jättestor. De andra tar det också lugnt här. Och där har vi resten. Och tjurarna går på andra sidan. Lagon. Men som sagt, jag har sagt det 100 gånger nu, men det är så mysigt att de går här. Och vi ser dem från huset. Hej hörni. Det är dags att avsluta den här vloggen som jag tydligen inte hade gjort. Jag hade till och med börjat spela in en ny vlogg innan jag hade avslutat den här. För att jag inte hade... sett att jag hade missat det. Så som vanligt, ni är väl vana vid den här laget. Jag är ledsen att det blivit lite efter på vloggandet igen. Mila har blivit sjuk igen. Det verkar väldigt lindrigt nu i alla fall, vilket känns väldigt skönt. Idag är det sista april.
Så imorgon är det ju val, eller imorgon är det 1 maj, så vi är ju lediga imorgon allihopa. Så hon är hemma idag med mig och sen får vi ju imorgon då, eftersom alla är lediga, så får vi hoppas att det inte blir något mer med det. Hon verkar vara väldigt pigg, lite snorig bara. Så ja. Och jag hoppas att ni tyckte om den här vloggen. Och jag har ju tänkt nu då framöver att försöka få upp vloggar på måndagar och torsdagar. Och om det är så att jag inte hinner eller att det blir fel dagar, så hoppas jag att ni har förståelse för det. Och att liksom att ni, jag hoppas att det ska gå bra ändå. Det har varit väldigt mycket med barnen nu. De har varit sjuka, mycket med annat. Och det har inte liksom inte, jag har inte hunnit så mycket som jag har velat helt enkelt. Men jag hoppas att ni tycker om vloggarna som kommer upp. Och nu känns det med som att ni kommer få hänga med lite mer hos djuren. Eftersom att vi nu äntligen har skaffat en väldigt bra babymonitor. Så att jag faktiskt kan följa med dit ut utan att liksom få panik över barnen att de vaknar. Så det känns kul. Hoppas ni också tycker det. Vi syns i nästa vlogg. Jag ska försöka få upp en till den här veckan. Så vi syns då. Ta hand om er. Tack för att ni tittade. Puss och kram. Hejdå.